Han kommer nog snart, den röda hjälmen. Det är Mange, va? Det är Henke. Oj, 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 oj! Det här går fint. Den kommer den, så blir den 6 och du får en inga poäng. Kom igen Jakob! Kom igen nu Jakob! Ja, det går bra. Kom igen Jakob! Kom igen nu! Kom igen nu, Ta Oves hjul nu! Kom igen, jobba på hela vägen nu! Uppe! Ja, heja! Kom igen nu Felicia! Kom igen Felicia! Heja på! Du skulle varit med och chillat. Han gidras. Ja, absolut. Sådär ja.